Hej, och här har vi... Lasse Sarvari. Det här är min farsa. Okej. Okay. Jag adopterar han. Du, nu skulle jag bara vilja fråga er. Vet ni vad det är för dag idag? Det är måndag. Ja, men en särskild måndag idag. Jo, jag vet att det är alla kärringars dag. Internationella kvinnodagen nu. Ja. Och vad betyder den, tycker ni? Det betyder att vilken kvinna som helst får hur mycket sex av mig de vill ha. Och det står du för? Ja, det står jag för. Bra. Ja. Tack.